Tjena! Idag är jag nere vid Apelviken. Tar en liten promenad här vid vattnet. Vi käkar lite lunch. Och passar på att komma ut och njuta lite i det fina vädret. Lite blåsigt. Här är lite i lä, så här kan man prata. Ja. Ja, det blåser bra här. Fantastiska vågor här. Ja, fantastiskt. Jag har kommit upp på toppen här av Hästaberget, heter det. Blåser en del. Jag ska sitta här och njuta av utsikten i några minuter. Sen ska jag leta rätt på lä någonstans här nere bakom här. Så ska jag göra lite lunch där. Lite pasta bolognese blir det idag. Bolognese, det blir gött. Svårt att hitta någon plats här, det är så mycket folk så att ja, det fick bli här på en bänk. Jag hade egentligen min lilla stol med mig. Bara värma upp vattnet här. Gillar det bra. Jag hade hittat några fina platser där nere.
en dag i våras när jag var här och trampade. Men det var väldigt blött där. Det har regnat så mycket så det gick inte att sitta där. Det är vid ordning en kopp kaffe också. Jag hittade lite mat där. Jag trodde jag hade blåst bort. Jag behöver lite gott kaffe också. Det är inte lätt att förstå i kameran hur det blåser, men det blåser ganska kraftigt. Det blir nog kaffe. Ja. Kan jag sitta här och njuta av utsikten. Dricka kaffet. Vänta 10 minuter här och sen kan jag äta min lunch. Det blir ju supergött. Den med den i gräset. Får den rinna av sig där. Skål på er. Vi syns om en 10 minuter. Då har det gått 10 minuter. Det är fantastiska utsikten. Jag hostar lite för min halsfluss och det har inte gått över än. Inte riktigt. Ska vi se här. Ah, det är gudomligt. För ni som inte vet hur man lagar de här goda rätterna så lägger jag en länk här uppe. Så kan ni kolla hur man gör den här goda bolognesen. Kolla den. Mm. Ja, det är riktigt gött.
Ja. Nu ska jag äta färdigt här. Sen är faktiskt den här lilla vandringen slut för idag. Så vi får synas i nästa film. Ha det bra så länge. Hej hej!